Jag snackar om Beethoven. Nej, vi talar om andra. Jag vet, Beethoven, han hade mera hår. Alla känner till Beethovens ansikte. Han såg inte så glad ut. Hans Beethovens ansikte brukar vi kalla för Beethovens nia, sådär. Men han hade mycket hår. När en medelålders herre ska gå ut en stund på kvällen för att bryta sig på diskotek och andra dumma ställen, vill han ha kostymen pressad, skorna blanka, skjortan struken. Men det viktigaste är den rätta snitsen på peruken. För det är ju så att medelålders manliga personer inte ofta räknar hår till sina största attraktioner. Och tyvärr kan damen ofta bli en snopebrud och suren om man inte har hjälpt till och gett ett handtag åt naturen. Man måste skruda sig i fin kavaj och sista innerslipsen, ha skjortbröst vitt och stärk som rinner genom gipsen. Men om man är hal på flinten så att flugor bryter benen, kan man lika gärna buga sig och stilla lämna scenen. Men det känns lugnt och skönt att kunna lita till tekniken och se till att damen först i efterskott får bli besviken. Så ha tack ni alla som har gjort peruker och tupéer. Ni har vandrat många danskvällar och gjort det dess succéer. Skruda sig i fin kavaj och sista innerslipsen, ha skjortbröst vitt och stärk som liknar rena gipsen. Men om man är hal på flinten så att flugor bryter benen, kan man lika gärna buga sig och stilla lämna scenen. Men det känns lugnt och skönt att kunna lita till tekniken och se till att damen först i efterskott får bli besviken. Så ha tack ni alla som har gjort peruker och tupéer. Ni har räddat många danskvällar och gjort dem till succéer.